I förra avsnittet av Paradiset fick vi se det här. Men Lena, ja. Så du har hemligheter för oss. Ett oplanerat giftermål kryper fram. Jag kommer inte ihåg. I dagens avsnitt kommer det här. Lena blir ilsk på gubben i Volvo. Bläng inte så förbannad. Men lille vän, kan du inte backa? Vad var det du såg? Svamp och fyrkant. Och Strulle tycks se svamp och fyrkant. Det är jag. Det är svamp och fyrkant. Allt det här och mycket, mycket mer ser vi i dagens avsnitt av Paradiset. Paradiset. Vad var det du såg? Svamp och fyrkant. Är det de här? Nej, de är på. Det är ett gäng. Snabbt. Det är jag. Det är svamp och fyrkant. Nu är vi på krogen. Ja, just det. Nu ska vi äta upp pappas pengar. Ja, vad har du valt för det dyraste de hade. Det dyraste flaskan vin. Fast han bekymrar sig inte om det. Han och ett fat öl till Pelle. Han tittar på gott. Där har vi en lönndörr. Lönndörr? Ska det rimma? Vadå? Rimma. Ja, det är himmel för år sedan. Ska vi ta det? Det är direkt utgång till köket så han får fiska av. Har ni förrätt nu? Det är bara vitlök. Det är så gott. Det var gott. Det var snabbt. Varmt, jättegott. Ska du smaka en bit? Mm. Ska jag doppa lite? Vad gör det? Ja. Det var gott. Är din telefon? När han är beredd på att ta foto. Tufflorna. Vad stamt du där. Han är redo. Han är på gång. Han är laddad. Här sitter hon. På godis. På godis? Ja, det kommer här. Jag talar som att skulle komma godis. Det är tur, för vi är hungriga nu. Vi har inte ätit på en timme. Gud, vad mycket gott. Men jag tog in i lösen. Var det något gott? Ja. Vi bjuder. Jag måste plocka till mig med mycket fin. Vad är det för så? Det är jätteskönt här. Vi kan sitta här inne och käka en godis. Här kommer sen. Vi tar in här och sätter mannen på. Filma ju. Det är en telefon. Här sitter han. Glups. Jag har massor. Har du köpt mer tröskan? Jag har samlat upp. Kul. Åh. Oh. Strålkastare. Ha ha.
Nej, men vad gör du nu? Jesper. Du står där och borstar tänderna. Ja. Borsta på. Bläng inte så förbannat. Han var inte beredd att någon skulle komma. Bläng inte. Jag fattar inte varför han inte bara körde in på gården. Men lille vän, kan du inte backa? Ja, men du ser ju att det bunkrar ju på. Prosit. Vi åker ju ifrån fyren istället. Mm. Nej, det är ingen fyr. Det är... Nej, vattentorn. Vattentorn. Jag tror han och hittar, uppskattar utsikten. Det var nästan bättre än sälsafari. Är det den där lilla fyren som är längst bort på ön där? Ja, precis. Men den är rätt så stor. Men då måste ni typ simma. Nej, inte den som är där ute, utan den som är där. Du har stora fyren där. Ja. Och sen har du den liten där. Det är den vi går till. Jaha. Oj, väldigt stort. Vi ser ju vingar så här. Jaha. Det är vart en foto. Det är vart man gör över den där bron. Jaha, det är det. Och sen blir det ju... Ja, det är borta. Det såg jag. Det är ju färger. Ja. Det är grymt. I nästa avsnitt av Paradiset är det dags för sälsafari. Det är dags för sälsafari. Vi får även se utskällningen inne på ICA. Vad fan är jävla pulvermosen? Du kan inte fast kan göra riktigt mos. Allt det här och mycket mycket mer kommer i sista avsnittet av Paradiset som blir nästa gång. Vi ses då.